Skrika. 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 Äpple. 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 Köpa. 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 Vild. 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 B. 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 Så. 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 Gaffel. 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 Enorm. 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 Hungrig. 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 Sylt. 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 Skrika. Skrika. Äpple. Äpple. Köpa. Köpa. Vild. Vild. B. B. Så. Så. Gaffel. Gaffel. Enorm. Enorm. Hungrig. Hungrig. Sylt. Sylt. Svart. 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 Jobb. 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 Öga. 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 Bakom. Bakom. Bakom.
Bakom. Elefant. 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 Vän. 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 Tå. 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 Innan. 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 Fånga. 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 Kock. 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 Svart. Svart. Jobb. Jobb. Öga. Öga. Bakom. Bakom. Elefant. Elefant. Vän. Vän. Tå. Tå. Innan. Innan. Fånga. Fånga. Kock. Kock. Förlåt. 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 Gryta. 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 Bro. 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 Färg. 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 Hacka. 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 Blod. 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 Rök. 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 Älskling. Älskling.
Älskling. Älskling. Fabrik. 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 Ny. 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 Förlåt. Förlåt. Gruta. Gruta. Bro. Bro. Färg. Färg. Hacka. Hacka. Blod. Blod. Rök. Rök. Älskling. Älskling. Fabrik. Fabrik. Ny. Ny. Tjock. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Gråa. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Brorsan. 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 Polis. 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 Mun. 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 Spela. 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 Både. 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 Post. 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 Tjock. Tjock. Tycka om. Tycka om. Gråa.
Gråa. Tvärs över. Tvärs över. Brorsan. Brorsan. Polis. Polis. Mun. Mun. Spela. Spela. Både. Både. Post. Post. Sax. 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 Skog. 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 Träffa. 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 Långsam. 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 Gris. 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 Ringa. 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 Dröm. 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 Leva. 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 Färsk. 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 Godis. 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 Sax. Sax. Skog. Skog. Träffa. Träffa. Långsam. Långsam. Gris. Gris. Ringa. Ringa. Dröm. Dröm. Leva. Leva. Färsk. Färsk. Godis. Godis.
Lärare. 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 Levande. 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 Tala. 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 Ton. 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 Dun. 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 Tillbaka. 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 Kontanter. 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 Bröd. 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 Schema. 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 Runt. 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 Lärare. Lärare. Levande. Levande. Tala. Tala. Ton. Ton. Dun. Dun. Tillbaka. Tillbaka. Kontanter. Kontanter. Bröd. Bröd. Schema. Schema. Runt. Runt. Brandman. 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 Hitta. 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 Galen. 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 Smutsig. Smutsig. Smutsig.
Smutsig. Volleyball. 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 Vänta. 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 Resa. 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 Lära. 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 Väska. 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 Djur. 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 Brandman. Brandman. Hitta. Hitta. Galen. Galen. Smutsig. Smutsig. Volleyboll. Volleyboll. Vänta. Vänta. Resa. Resa. Lära. Lära. Väska. Väska. Djur. Djur. Inbjudan. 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 Tärningar. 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 Kärlek. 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 Läsa. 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 Får. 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 Tidigt. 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 Jaga. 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 Behöver. Behöver.
behöver behöver klocka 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 gråta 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 inbjudan inbjudan tärningar tärningar kärlek kärlek läsa läsa får får tidigt tidigt jaga jaga behöver behöver klocka klocka gråta gråta sitta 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 häst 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 förstå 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 göra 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 kort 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 svag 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 måltid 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 ful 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 punkt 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 snabbt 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 sitta sitta häst häst förstå
Förstå. Göra. Göra. Kort. Kort. Svag. Svag. Måltid. Måltid. Ful. Ful. Punkt. Punkt. Snabbt. Snabbt. Promenad. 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 Seger. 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 På. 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 Flytta. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Anteckningsbok. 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 Oroa. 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 Dotter. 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 Bild. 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 Kjol. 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 Promenad. Promenad. Seger. Seger. På. På. Flytta. Flytta. Kolla på. Kolla på. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Oroa. Oroa. Dotter. Dotter. Bild. Bild. Kjol. Kjol.
Torr. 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 Billig. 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 Ursäkt. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Nötkött. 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 Peppar. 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 Tallrik. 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 Mage. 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 Hud. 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 Skjorta. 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 Torr. Torr. Billig. Billig. Ursäkt. Ursäkt. Stanna kvar. Stanna kvar. Nötkött. Nötkött. Peppar. Peppar. Tallrik. Tallrik. Mage. Mage. Hud. Hud. Skjorta. Skjorta. Borsta. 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 Potatis. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Räkna. Räkna. Räkna.
Räkna. Orm. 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 Axel. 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 Delfin. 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 Steka. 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 Steg. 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 Nu. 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 Borsta. Borsta. Potatis. Potatis. Använda sig av. Använda sig av. Räkna. Räkna. Orm. Orm. Axel. Axel. Delfin. Delfin. Steka. Steka. Steg. Steg. Nu. Nu. Hoppas. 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 Efter. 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 Skede. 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 Ha. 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 Lim. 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 Go. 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 Växa. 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 Måla. Måla.
Måla. Måla. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gammal. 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 Hoppas. Hoppas. Efter. Efter. Skede. Skede. Ha. Ha. Lim. Lim. Gå. Gå. Växa. Växa. Måla. Måla. Gifta sig. Gifta sig. Gammal. Gammal. Kropp. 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 Ärta. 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 Skära. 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 Mode. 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 Blomma. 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 Klocka. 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 Kontrollera. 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 Prata. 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 Växla. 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 Skratt. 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 Kropp. Kropp. Ärta. Ärta. Skära.
Färra. Modig. Modig. Blomma. Blomma. Plocka. Plocka. Kontrollera. Kontrollera. Prata. Prata. Växla. Växla. Skratt. Skratt. Barberar. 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 Bomba. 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 Penna. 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 Bra. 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 Små. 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 Ut. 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 Studerande. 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 Ben. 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 Svår. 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 Ön. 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 Barberar. Barberar. Bomba. Bomba. Penna. Penna. Bra. Bra. Små. Små. Ut. Ut. Studerande. Studerande. Ben. Ben. Svår. Svår. Ön. Ön.
Kvinna. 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 Strumpor. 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 Passera. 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 Bakåt. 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 Tillsammans. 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 I. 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 Mat. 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 Fotboll. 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 Anka. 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 Flyga. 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 Kvinna. Kvinna. Strumpor. Strumpor. Passera. Passera. Bakåt. Bakåt. Tillsammans. Tillsammans. I. I. Mat. Mat. Fotboll. Fotboll. Anka. Anka. Flyga. Flyga. Leende. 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 Prova. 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 Fläsk. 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 Kök. Kök. Kök.
kök, byxor, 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 nacke, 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 fråga, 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 rösta, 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 stolthet, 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 stövlar, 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 leende, leende, prova, prova, fläsk, fläsk, kök, kök, byxor, byxor, nacke, nacke, fråga, fråga, rösta, rösta, stolthet, stolthet, stövlar, stövlar, göra, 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 bära, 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 tror, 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 jacka, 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 skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, ring upp, ring upp, ring upp, ring upp, vakt, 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 anlända, anlända,
Anlända. Anlända. Läkare. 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 Smörgås. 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 Göra. Göra. Bära. Bära. Tror. Tror. Jacka. Jacka. Skaffa sig. Skaffa sig. Ring upp. Ring upp. Vakt. Vakt. Anlända. Anlända. Läkare. Läkare. Smörgås. Smörgås. Myra. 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 Sur. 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 Ensam. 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 Stark. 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 Arg. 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 Ledsen. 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 Läsa. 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 Skal. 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 Hög. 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 Lyssna. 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 Myra. Myra. Sur. Sur. Ensam.
ensam, stark, stark, arg, arg, ledsen, ledsen, läsa, läsa, skal, skal, hög, hög, lyssna, lyssna, tryck, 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 snabb, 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 fjäril, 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 fattig, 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 studie, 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 närvarande, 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 mormor, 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 söt, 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 höger, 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 tand, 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 tryck, tryck, snabb, snabb, fjäril, fjäril, fattig, fattig, studie, studie, närvarande, närvarande, mormor, mormor, söt, söt, höger, höger, tand, tand,
Drake. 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 Grön. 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 Examen. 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 Runda. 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 Dyr. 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 Följ. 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 Klassrum. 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 Lejon. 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 Sväng. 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 Mus. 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 Drake. Drake. Grön. Grön. Examen. Examen. Runda. Runda. Dyr. Dyr. Följ. Följ. Klassrum. Klassrum. Lejon. Lejon. Sväng. Sväng. Mus. Mus. Minne. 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 Tumme. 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 Arm. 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 Slips. Slips. Slips.
slips blåsa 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 fängelse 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 skrivbord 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 äta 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 tvätta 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 kyckling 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 minne minne tumme tumme arm arm slips slips blåsa blåsa fängelse fängelse skrivbord skrivbord äta äta tvätta tvätta kyckling kyckling sköldpadda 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 fröken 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 hjälp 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 kör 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 törstig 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 armbåge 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 stol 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 bröst bröst
Bröst. Bröst. Hål. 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 Låna. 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 Sköldpadda. Sköldpadda. Fröken. Fröken. Hjälp. Hjälp. Kör. Kör. Törstig. Törstig. Armbåge. Armbåge. Stol. Stol. Bröst. Bröst. Hål. Hål. Låna. Låna. Dålig. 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 Molnig. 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 Farbror. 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 Klar. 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 Kust. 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 Mot. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Näsa. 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 Räv. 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 Komma. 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 Dålig. Dålig. Molnig. Molnig. Farbror.
Farbror. Klar. Klar. Kust. Kust. Mot. Mot. Koka upp. Koka upp. Näsa. Näsa. Räv. Räv. Komma. Komma. Väder. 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 Hund. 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 Baka. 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 Lilla. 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 Dra. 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 Springa. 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 Middag. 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 Våt. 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 Beröm. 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 Dö. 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 Väder. Väder. Hund. Hund. Baka. Baka. Lilla. Lilla. Dra. Dra. Springa. Springa. Middag. Middag. Våt. Våt. Beröm. Beröm. Dö. Dö.
Lätt. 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 Muskel. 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 Bok. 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 Sjuksköterska. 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 Samla. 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 Baseball. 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 Knä. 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 Tå. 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 Öra. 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 Bra. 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 Lätt. Lätt. Muskel. Muskel. Bok. Bok. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Samla. Samla. Baseball. Baseball. Knä. Knä. Tå. Tå. Öra. Öra. Bra. Bra. Stor. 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 Ljuv. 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 Varm. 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 Ansikte. Ansikte. Ansikte.
ansikte, kniv, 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 ner, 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 bära, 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 bära. Se, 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 se. Känna till, känna till, känna till, känna till. Vita, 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 stor, stor, ljuv, ljuv. Varm, varm, ansikte, ansikte, kniv, kniv, ner, ner. Bära, bära, se, se, känna till, känna till, byta, byta. Förmögenhet, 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 hård, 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 hård. Tacka, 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 rena, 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 rena. Lektion, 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 gå, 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 gå. Gym, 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 gym. Lära sig, lära sig,
Lära sig. Lära sig. Frånvarande. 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 Sjunga. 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 Förmögenhet. Förmögenhet. Hård. Hård. Tacka. Tacka. Rena. Rena. Lektion. Lektion. Gå. Gå. Gym. Gym. Lära sig. Lära sig. Frånvarande. Frånvarande. Sjunga. Sjunga. Mynt. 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 Häftigt. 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 Mygga. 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 Dryck. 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 Fylla. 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 Mycket. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Par. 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 Get. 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 Låg. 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 Mynt. Mynt. Häftigt. Häftigt. Mygga.
Mygga. Dryck. Dryck. Fylla. Fylla. Mycket. Mycket. Ha på sig. Ha på sig. Par. Par. Get. Get. Låg. Låg. Socker. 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 Igen. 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 Resten. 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 Kläder. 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 Blåsigt. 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 Dansa. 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 Vegetabiliska. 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 Tandläkare. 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 Björn. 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 Sjuk. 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 Socker. Socker. Igen. Igen. Resten. Resten. Kläder. Kläder. Blåsigt. Blåsigt. Dansa. Dansa. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Tandläkare. Tandläkare. Björn. Björn. Sjuk. Sjuk.
Kanin. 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 Sova. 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 Blå. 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 Rädsla. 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 Håll. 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 Mor. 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 Glädje. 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 Betala. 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 Dörr. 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 Vilja. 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 Kanin. Kanin. Sova. Sova. Blå. Blå. Rädsla. Rädsla. Håll. Håll. Mor. Mor. Glädje. Glädje. Betala. Betala. Dörr. Dörr. Vilja. Vilja. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Trädgård. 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 Frukost. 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 Avsluta. Avsluta. Avsluta.
Avsluta. Groda. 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 Gul. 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 Hjälte. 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 Fot. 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 Fisk. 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 Ge. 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 Ha sönder. Ha sönder. Trädgård. Trädgård. Frukost. Frukost. Avsluta. Avsluta. Groda. Groda. Gul. Gul. Hjälte. Hjälte. Fot. Fot. Fisk. Fisk. Ge. Ge. Golv. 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 Sluta. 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 Falla. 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 Hatt. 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 Skriva. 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 Chef. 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 Säga. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha
Ha kvar. Ha kvar. Vatten. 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 Moster. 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 Golv. Golv. Sluta. Sluta. Falla. Falla. Hatt. Hatt. Skriva. Skriva. Chef. Chef. Säga. Säga. Ha kvar. Ha kvar. Vatten. Vatten. Moster. Moster. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Lång. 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 Ägg. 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 Sätta. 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 Familj. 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 Hoppa. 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 Döda. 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 Meddelande. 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 Hata. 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 Lögn. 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 Njut av. Njut av. Lång. Lång. Ägg.
Ägg. Sätta. Sätta. Familj. Familj. Hoppa. Hoppa. Döda. Döda. Meddelande. Meddelande. Hata. Hata. Lögn. Lögn. Av. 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 Sälja. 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 Mänsklig. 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 Ung. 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 Dal. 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 Cykel. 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 Farfar. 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 Suddgummi. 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 Katt. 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 Botten. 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 Av. Av. Sälja. Sälja. Mänsklig. Mänsklig. Ung. Ung. Dal. Dal. Cykel. Cykel. Farfar. Farfar. Suddgummi. Suddgummi. Katt. Katt. Botten. Botten.
Kall. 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 Ris. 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 Stå. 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 Skicka. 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 Mjölk. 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 Besök. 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 Hemlighet. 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 Linjal. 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 Brun. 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 Simma. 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 Kall. Kall. Ris. Ris. Stå. Stå. Skicka. Skicka. Mjölk. Mjölk. Besök. Besök. Hemlighet. Hemlighet. Linjal. Linjal. Brun. Brun. Simma. Simma.